Hej och välkomna till Fornäs SRC. Vi smiter emellan med en klockvideo igen. Jag köpte den här häromdagen, eller fick den häromdagen, och jag gillar mer och mera faktiskt gummilänkar liknande den här. Den här länken är inget fel på egentligen, men jag tänkte att den här klockan skulle nog passa jättebra med en gummilänk. Så jag beställde det samtidigt, fick den här om dagen och fick de här nu, några dagar efter. Ett paket så. Inuti det har vi ett paket till, eller två paket till. Det är två gummilänkar faktiskt. Öppnar vi det så har vi ett till paket och ytterligare ett. Så ganska mycket paketerat, men det är väl bra i och för sig. Det är svart. Och den är förhoppningsvis samma nyans som i dialen där. Ja, det ser så ut faktiskt. Det var så jag tänkte att det skulle vara lite snyggt. Jag har ju, som ni kanske sett tidigare, Steel Dive. Den Captain Willard Homagen, som jag tycker är en av mina favoritklockor. Där har jag ett sånt svart band till. Som tycker jag funkar jättebra. Det är 20 mm, det här är 22. Därför så köpte jag det till den, och sen köpte jag även ett svart. Jag tänkte det kan vara snyggt också. De här banden från Steel Dive, så står det ju Steel Dive här. Jag kan inte med att ha ett armband från Steel Dive till en annan klocka än en Steel Dive-klocka. Jag tycker det ser väldigt märkligt ut. Men annars så skulle jag kunna tänka mig att ha de här banden till några av mina andra klockor med 22. Men ja, det här tycker jag faktiskt ser väldigt bra ut. Och jättebra kvalitet också. Vi ska sätta på det här så får vi se hur det ser ut. Där är ju faktiskt med tre stycken pins och ett sånt litet verktyg. Så det är positivt tycker jag. Då tar vi pinsen från där faktiskt. Det är precis samma. Och sen måste jag tänka till. Jag brukar sätta det här fel. Det blir ju så, va? Den uppåt. Så där. Det ser ju faktiskt ut att vara samma nyans. Så. Ja, ser väldigt bra ut tycker jag. Jag kan väl störa mig lite på den där fluppen där, men det blir ju så, beroende på hur tjocka handleder man har. Jag vill inte börja klippa och dona där heller, utan det är inget som stör mig. Ja, jättesnyggt tycker jag. Den andra är ju svart. Där har jag en annan unbox på min Captain Willard, om ni vill kika på den svarta. Det är samma design, det är 20 på den andra och den här är 22 då. 22 här alltså. Ja, det var snabbt och enkelt en unbox på två stycken gummistraps från
Steel Dive, och som jag köpt på AliExpress, och igen, vart det ingen moms eller tull eller någonting. Det kanske inräknat i priset, så det är jag som missförstår AliExpress helt, men det vart det inte i alla fall. Så att ja, jag är jättenöjd med den färgen, och den kanske har varit lite mycket färg, jag vet inte. Jag ska testa med den svarta också, men kvaliteten tycker jag är bra på de här för det här priset. Jag tycker det är snyggt också att det står Steel Dive där. Det gör att det inte går, jag vill använda till någon annan klocka, men samtidigt så ser det snyggt ut med Steel Dive där och sen att det är en Steel Dive klocka. Så att jag är nöjd. Hoppas ni är det också. Ha det gött. Hej!